Hej och välkomna till en spännande tutorial. Nu ska jag visa er hur man gör texter i LiveType. Nu öppnar vi först programmet som vi har gjort nu. Så börjar jag att göra en liten text. Det är väldigt enkelt att göra. Och sen kan man lätt föra över det till Final Cut. Utan några problem. Ja, ni ser ju hur det går till och... Sen kan man välja då hur man vill göra den, om man vill att den, hur den ska röra sig och... Allt sånt kan man ställa in. Och... Vad man vill ha för färg. Vad man vill ha för genomskinlighet. Och så vidare, va? Och allting står ju, så det är ju inga problem att ställa in och sådär. Och det finns många olika typer av text och sånt också. Det är bara att prova sig fram. Man kan skräddarsy den och göra den exakt hur man vill själv. Men det jag gillar med det här programmet är att det är lättjobbat. Verkligen alltså. Och som ni ser så är jag i full gång att göra en ganska cool text nu. Röd färgad och... Sen har jag valt någonting som gör att den rör sig på ett speciellt sätt. Ja, det är mycket att tänka på när det gäller det här. Men det är bara att prova de här olika inställningarna som finns där i programmet då. Och sen efter tycke och smak så provar man sig fram bara.